Välkommen hit till Biostock-studion där vi idag har med oss RedSense Medical. Och bredvid mig här har jag Patrik Bymer, vd på bolaget. Patrik, skulle du kunna börja med att berätta lite kort om vad RedSense och vad ni gör för någonting? Ja, absolut. Med korta ordalag så är det att vi gör ett övervakningssystem för dialys. Dialys är som du känner till, man tar ut blodet med hjälp av en nål, rengör det i en maskin och sen stoppar tillbaka det igen. Och det händer ganska ofta tyvärr att de här nålarna åker ut. Och det vi då har designat är ett system för att övervaka detta med hjälp av ljus. Ni avslutade ju här ett starkt Q1 där ni för första gången redovisade en nettovinst. Det får man ju gratulera till att börja med. Tack så mycket. Om vi börjar med att titta lite på siffrorna. Hur har det sett ut? Ja, det här första kvartalet i år blev ju väldigt bra. Det landade ju på en milstolpe för bolaget med positivt resultat. Tittar vi historiskt, går tillbaka några år, så ser vi ökning då årsvis från 2017, 18, 19 och förhoppningsvis nu även 20. Och vi har ju ökat med ganska mycket, alltså det är storleksordningen mer än 50% per år. Och vi ser väl en fortsatt ökning på i år, jag ska inte ge någon siffra men som det ser ut just nu. Om du går in till på kvartalen så kan du se att det svagaste kvartalet för oss ofta är Q1, Q2. Och jämför då år på år så ser du att året är ju mycket högre än tidigare år. Det är till och med så högt så att det är större än halvårsresultatet de senaste 2 åren respektive. Så att det har gått bra i år. Imponerande. Vad skulle du säga är de främsta faktorerna till det här resultatet? Vad är det som har bidragit så att säga? Ja, vår affärsmodell bygger ju på att vi har dels ett alarm som är flergångs som varje patient har. Och sen då varje behandling krävs det då en sensor som är engångs. Och det vi kan se på den här uppbyggnaden är att vi säljer först alarmenheter och givetvis en del sensorer också. Men de alarmenheter vi säljer, de blir ju sen försäljning på sensorer året efter. Så om man tittar på siffrorna så ser man ganska tydligt att vi år över år läggs på med de här sensorerna. Tittar vi då på i år i första kvartalet så har vi sålt igen väldigt mycket mer alarmenheter än motsvarande period förra året. Och vi ser även sensorerna är mycket, mycket högre än motsvarande period förra året. Så det blir en additiv effekt så att säga. Mm. Du var ju inne på det här inledningsvis också. Under fjolåret då så rapporterade ni en försäljningsökning på 59%. Och då var den främst driven av en ökad efterfrågan i USA. Hur ser ni på efterfrågan här framåt? Är det framförallt USA som kommer att vara drivande eller är det fler marknader? Hur ser ni på? Vi har cirka 0,5-1% av vår tillgängliga marknad i USA idag, vilket ju är en enorm möjlighet för att öka ganska fort dessutom. Våra 2 största kunder är de 2 största spelarna i USA, det är Davita och det är Fresenius. Vi används först och främst för hemdialys, framförallt då de nya modellerna med nattdialys och man gör dialysen själv hemma. Det är ju 2 behandlingsformer som börjar användas väldigt starkt och tryckas på väldigt starkt i USA. Redan tidigare har ju president Trump tryckt på att det här är ett sätt vi ska göra det på flera skäl. Ett skäl är ju självklart att patienterna mår bättre, ett annat är att det kostar faktiskt mindre pengar för staten. Nu i de här epidemitiderna så är det klart att det är ännu viktigare att försöka hålla en social distans och det gör ju att hemdialys blir om ännu viktigare. Dialyspatienter är ju dessutom en högriskgrupp för corona och viruset. Det gör ju ytterligare understryker vikten att man gör det hemma. Så att det ser vi som ökad trend. Absolut. Ja. Den här försäljningen då, hur har ni mött den ökade alltså det kräver ju en produktionskapacitet det här. Hur har ni mött den ökade produktionskapaciteten och hur ser du på kapaciteten om vi blickar framåt? Börjar vi titta bakåt lite så såg vi ju under hösten framförallt att vi kom efter. Vi hann inte producera helt enkelt för att uppfylla den efterfrågan vi hade. Vi la mycket tid och kraft på att forma om vårt supply chain management för att hänga med. Och det har vi lyckats med. För nu i kvartal 1 så har vi levererat alla ordrar. Vi har också, tror vi, lyckats med att säkra leveranser och supply i med coronatider. För det kan ju dra ut på tiden rätt rejält. Och vi ser ju nu i de här tiderna när logistiktiderna ändras, supply svajar om man kallar det för det istället, att vi fortfarande kan leverera. Det har funkat bra.
Vi återkommer till corona om en liten stund. Jag tänkte, under i januari här så rapporterar ni en enskild order som var värd mer än 1,5 miljon kronor. Hur representativ skulle du säga att storleken på den här ordern är och vikten av den så att säga? Är det någonting vi kan se fler av? Vad vi brukar se nu mer, eller börjar från i höst egentligen förra året, är orderstorlekar på runt 1 miljon till 2 miljoner. Om man säger rent generellt så brukar det vara mellan 1,5 till 2 miljoner få order på. Och det är i huvudsak de 2 leverantörerna vi har i USA, 2 distributörer helt enkelt, som hjälper oss att sälja i USA. Vi ser väl också att det kommer mer från Europa, det är också lite större order, men de brukar ligga lite lägre i mängd pengar om vi säger så. De brukar ligga på typ 100 000 till 1,5 miljon. Vi ser väl också i USA att den här typen av order, de börjar läggas mer med jämna intervall, om man kallar för det. 1 till 2 gånger per kvartal. Ökar lite mer beroende på lite efterfrågan givetvis. Det är väl de stora bitarna man kan säga. Anledningen vi gick ut med just det här pressmeddelandet var att det kom väldigt tidigt i perioden. Och det är inte så vanligt. Det brukar komma någonstans slutet av första månaden eller mitt i perioderna. Utan just den här ordern du nämnde där kom i början av januari. Det var 3 januari, vilket var ju väldigt tidigt i perioden. Och när det bryter från mönstret, då går vi ut och berättar att vi har fått en order som bryter mot det mönster normalt. Annars gör vi inte det, utan det är så repeatorder som vi går inte ut. Den pågående pandemin, corona, har ju påverkat många bolag i alla sektorer. Har den påverkat er på något sätt och i så fall på vilket sätt? Ja, det har det givetvis. Jag menar, från det uppenbara till att vi försöker jobba hemifrån så mycket som möjligt. Vi håller distanseringen. Man är inte tillåten eller välkommen in på sjukhus just nu. Det är ju där vi har vår försäljning, eller framförallt då distributörerna har sin försäljning. Vi gör mycket kunduppföljningar och kundinstruktioner blir över telefon eller Zoom eller Skype eller vad som är tillgängligt på sjukhus och kliniken. Så vi har gått från att ha mycket kunduppsökande till att bli mer över media helt enkelt. Så där är en stor skillnad när det gäller kundbemötandet då. Mässor finns ju inte längre, utan de är ju alla inställda eller framskjutna, så det går vi inte på. Men vi har ju våra 2 stora kunder i USA, Davita och Fresenius, så de fortsätter ju det här med att få patienter hem. Vilket är ju viktigt, ännu viktigare nu. Det vi har sett andra aspekter är ju logistiken. Det tar längre tid. Vi måste flytta saker och ting med båt istället för kanske flyga in det. Vi ser också supply chain, att få in produkter eller delar till produkter. Svajar. Och det har du försökt parera genom att ha längre lager, större lager helt enkelt, för att få längre ledtid. Om vi blickar framåt här nu i 2020, och, vad ser du fram emot under 2020 och vilka milestones hoppas du kunna uppnå under året? Vi har ju en tydlig milestone att försöka uppfylla ett positivt resultat under hela året. Vi har sagt tidigare att vi ska uppnå det åtminstone kvartalsvis i år. Och det har vi precis gjort. Det kom ju väldigt tidigt, det var kul. Men det tror vi även vi kunna se senare i året. När det gäller närliggande kvartal 2 så är det jättesvårt att säga någonting. Vi ser att behovet ökar, men samtidigt logistik och supply blir svajigare. Det är ju inte bara oss det ligger på, utan även de ska beställa. Det är klart att jobbar inom sjukvården så är ju ditt fokus någon annanstans än att beställa produkter kanske till dialys. Utan det finns ju allvarliga, mycket akuta problem som de måste hantera också. Så där är vi lite försiktiga. Men på hela året så tror vi det kommer bli bra. Mycket bra. Spännande. Det ska bli kul att följa er resa, Patrik. Tack så mycket för att du kom hit. Tack så jättemycket.